Solen går upp i öster. Och öster ska det handla om denna gång. Vi börjar här vid Östra skolan, eller Österskolan som busshållplatsen heter. Skolan, ja, den stod i alla fall klar 1907. Här finns det spännande jugendmiljöer. Inte minst själva skolan, men också huset mitt emot på andra sidan gatan. De små fönstren på skolbyggnaden med småglasen är typiska för denna period. Liksom valvet över Östra skolans ingång. De mjuka formerna på gavlar och burspråk och blomsterdekorationen här på det stora huset är också tydliga tecken på jugendstil. Det här huset har nog genomgått en del förändringar. Jag skulle tro att de mindre överfönstren här troligen hade flera mindre rutor ursprungligen. Men visst finns mycket av jugendkänslan kvar ännu idag. Det är ett bra tag sedan det gick barn på Östra skolan. Och det är det sedan affärslokalerna här intill innehöll affärer också. Det var nog på den tiden ett litet centrum här. Det finns flera före detta butikslokaler här och i närheten av detta område. Kvartersbutikerna, ja, det var ofta speceriaffärer, charkuterier och mjölkaffärer. Den sistnämnda brukade ju ligga i en källare för kylans skull. Om jag läser miljön rätt här har det nog varit ett charkuteri i det här huset. Och här skulle jag tro att det har legat en mjölkaffär. Och kanske har det även legat en speceriaffär inte allt för många meter härifrån. Det är ett tag sedan det låg affärer här. Det är även ett tag sedan det manglades i detta hus. Då Sixten Andersson hade en mangel här. Han startade även bensinstationen här, som idag bär namnet Sixten Anderssons efterträdare. Macken, som till för ett antal år sedan erbjöd bensin från Shell, ligger kvar här i korsningen, där den nu har legat i över 90 år, även om den har flyttats något sedan breddningen av Västgötavägen. Det sitter isolatorer kvar här på huset. Jag skulle tro att det till dessa har varit anslutet en luftburen telefonledning med blanktråd. Telefonledningen är borta, liksom mangeln, men isolatorerna minner om en annan tid. Tänk, busshållplatserna behåller minnet av forna verksamheter i form av sina namn här i Uddevalla. Sannes minne, regementet och här Österskolan. Delar av Sigelhultsvägen präglas av klassicism och 1920-tal om man ser till dessa byggnader. Främst är det symmetrin i byggnaderna och de sexglasiga fönstren som utstrålar denna stil och denna tid. Innan funktionalismen slog ned som en bomb i Sverige på Stockholmsutställningen 1930. Även om stilen utanför Sverige hade slagit igenom redan på 1920-talet. Och 1906 stod försörjningshemmet för fattiga och äldre, som vi idag känner som Österängen, klart. Arkitekten för denna pampiga byggnad i jugendstil var L. Kjellman. Och byggnaden var som så många andra byggnader av denna typ vid denna tid indelad i en manlig och en kvinnlig del, till vilka två skilda trapphus ledde. Det fanns till och med skilda matsalar för män och kvinnor. 60 kvinnor och 50 män kunde tas in här. Det fanns kyrksal, arbetslokaler, badrum och celler för dårar i källaren. Detta säger en hel del på det tidiga 1900-talets syn på både religion, arbete, hygien och behandling av psykiskt sjuka i det tidiga 1900-talet.
Förhållandena här var det nog lite si och så med, som på så många andra institutioner under stor del av 1900-talet. I alla fall om man ser till vårt sätt att se på människor och vård idag. Och det lär periodvis främst enligt rapporter under 1910-talet ha förekommit vanvård och misshandel på Österängen. Den militära organisationen och disciplinen präglade sjukvården och även annan vård och övriga institutioner. Det låg bakom höga staket och blev egna små samhällen som få kom utifrån och som få utifrån hade inblick i. Med tiden byggdes på 1950-talet Esperudshemmet som ett nytt och modernt ålderdomshem, och Österängen, som ansågs omodernt, övergick med tiden till att bli en filial till Restads sjukhus i Vänersborg, och under 1970- och 80-talen vårdades mindre vårdkrävande psykiskt sjuka här innan psykiatrireformen slog igenom och institutionerna avvecklades allt mer. Idag har Österängen, som heter så eftersom det är byggt på en äng som en gång hette Österängen, efter en tillbyggnad i början av 2000-talet blivit ett vård- och omsorgsboende. De höga staketen har försvunnit och det är inga dåliga flyglar som har byggts. Och i färg och höjd passar det nog rätt bra in i stilen jämfört med den gamla huvudbyggnaden. Men tänk vilket slott det hade blivit om flyglarna hade byggts av samma typ av material och i samma jugendstil som huvudbyggnaden. Och tänk om den gamla vaktmästarbostaden, som jag misstänker att den en gång var, en mindre byggnad i samma stil som huvudbyggnaden och som låg framför denna, hade kunnat sparats. Jugendstilen ses ju som något elegant idag. Så ansåg säkert inte alla när den kom. Men frågan är hur man kommer att se på hus uppförda idag om drygt 100 år. När Österängen var nybyggt liknade byggnaden ett riktigt slott. Ett slott med ljusa luftiga lokaler, med högt i tak och sträng ordning och disciplin. Det skulle se ut som något annat än de mörka, smutsiga och trånga fattigstugor som det ersatte. Det var på den tiden som mjölk köptes i mjölkaffärer som låg i källare, då barn gick på Östra skolan och drillades i skrivning, räkning och kristendom. Och när samhället i allt högre grad skulle börja ta hand om fattiga äldre och psykiskt sjuka och allt mer försöka gömma undan dessa från samhället utanför. Det var en annan tid än vår.